Åh, oh, han är jättelåg här borta. Jag är död. Du har det här, säger han. Du! I believe in you, my brother! 12 år... Nej, oj. Ja, tjena och passa till den One Jack. Välkomna ska ni tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag som ni ser på skärmen, på mobilen, you name it, är med Fortnite. Och i dagens video så kör vi med Dominate och Ethnix. Och ja, jag och Ethnix är vänner, vi har aldrig varit ovänner liksom. Det har varit lite konstigt låtsasdrama, jag vet inte vad som händer. Men alltså, vi är i alla fall vänner som ni ser här. Och tyvärr så dör Ethnix i början, men jag och Dominate kör igång. Och sen på slutet där så drar jag en sjuk klatsch helt själv. Och det liksom var nice som fan liksom. Så dra en tumme upp på det och kommentera någon fin kommentar på det liksom, så kör vi videon. Let's go! Ja, men, det är labbhusen, häng med dig. Ja. Det är så stort så vi kan dela. Nu landar jag, var jag bäst? Nej, jag landar sist! Sant. Sajan! Vad? Sajan! Vad? Fan, min lot! Vad är det för hus? Jag blir så jävla sur. Sjung säkert till så en gång. Tacka till, tacka till, det är det. Är de nere vid saken? Skicka in det där till Dossi sen. Han har shotat där, skicka in den där sen. Jag vet vad han menar. Jag blir backstabbad, boys. Oh my god! Men vad är det här? Måste fan carry sönder här. Jag blev pushad av två attacks. Döda två pass här. Holy shit, get fucked, bruh. Ni till jävlar inne. Kommer den här? Ja, det kommer den här. Vad är han? Oh shit, vafan, varför kan jag inte ta... Jag får inte target, ju. Kommer nu, brorsan. Kan inte, alltså. Jag har inga... bra, på mig. Han har rätt på mig. Jag får aldrig chansen att ladda om mina shotguns, vad händer? Den är inne i vårt hus också, labbhus är det. Du har en båt till dig. Har du nå kung? Har du nå bandage? Nej, inte på mig. Otherwise I'm afraid I'm gonna have to eat some apples. Yes, jag drar och hämtar den. Det finns bandage här också. Okej, fixa det. Nej, det ligger små här. Ät mig, jag hade ju fått... Ja, det såg jag inte. Nej, här, ta den lilla. Oh my god. Vänta, du drog bandage med, sa du? Ja, det ligger borta, ner för trappan där. Yes, I see it. I see it and I believe it. You believe it. Hals upp, den 28 bara. Åh, oh, jävlar du, nu vart det grogg. Jag drar en liten jolla det här vid. Gör det bara. Tog nej, det lät lite fel, men jag menar en jolla. Oj. Vad med det jävligaste jag har hört i hela mitt liv. Halleluja! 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 Åh, rasövlighet! Åh, folk är uppe på taket här. Du, jag behöver lite mät, va? Jag har 5 skott till min tjorgare. Är de uppe på blå, eller? Ja. Ett hopp, va? Ett hopp, ja. Knockad. You can go to the him, dude. Han ligger här, chillar han. Bra, Domi! Bra! Bästa. Jag ser gärna lite shotgun kul, Domi, va? Du, här slår mig, då. Oj! Bakom. Han dör nu. 1, 2, 3, boom! Han fattar ingenting. Nej, han bara, vad händer? Jag tog någonting. Han är dit bak. Vänta lite nu, det här är fan inte runescape. Jag kan inte bygga ibland, jag tror min musbögg och sånt där, helt ärligt. Åh, det är den alltså. Ja, min sladd är helt stiten. Han är på din sida här bakom. Så. Alltså, jag restar sig på den, helt ärligt. Alltså. Händer allt för mig, jag snipar så kommer vi resta dem, så får ättningskillen. Ja. Du, jag har en liten till dig. Fan, vart har jag dörren då? Det var någon som sköt från blåa. Nej. Min mus börjar flippa ut totalt alltså. Det är någonting konstigt med den. Så jag fick hit på den som jag knockade med mig. Han är borta. Nej, det är här. Ja, men jag fick killen nu. Nice. Ja, jag dödde den. Du, jag ger dig en liten blow. Du, nej. Det fanns ingenting här hämta. Jag vill ha... Ja, bra. Det var bara, han hade bara skit. Game. Nej, oh, sån här då. Jag lägger en liten blå på väg till blåa huset. Ni hjälpte till morgon, boys. Vad tycker vi? Lägg den. Va? Helt fucking underbart. Vadå? Ni hjälpte till morgon. Ni hjälpte dit? Ja. Så ni är på att man kommer imorgon. Vad händer då? Var det du som sköt? Stämmer på inte lagt. Nej.
Inte bara att imorgon kommer ner. Är ni blåa är det? Är ni blåa? Om det inte var du som sköt, jag vet inte om du trollar mig. Nej, jag sköt inte. Ja, det han försöker bita oss in i en trap 100%. Ja. Min mouse one har börjat träffa, vad är det som händer? Den är fan jobbig. Det är det bara som finns någon mus som börjar kacka, det vet man att det är. Ja, det är den alltså. Fan är han då? Han är längst ner här. Fan, se fyra där. Skjuta. Jag ska. Halva huset där borta nu. Det är bra. Jag ser han, jag ser han fötter. Det är min. Han kackar sig själv. Ja. Måste jag, du kommer folk? Ja. Oh, aha. Det här gillar jag. Sköt han på det? Jag har bara 60 meter. Vad fick du med sig? Jag låter den blåa husen. Ja, nej. Jag vet inte vad fan vad de gör ens. De kör inte Fortnite i alla fall. Kommer räcker det? Fan. What up, homie? Kristill. Bra där. Vi bara teamworkar sönder här nu, vet du. Shotgun eliminations, boys. Om det är bad pass på det här kontot. Ligger minus här nu då. Jag skiter om jag tänker köra. Kommer det tillkare? Eller? Ja. Det var du. Nej, det var jag. Jag kan kappa minus. Där ligger minus där. Wee. Jag får ingen mer musik. Det är så här jättestränga eller bol. Dude, han var inte bannad för musik. Han var bannad, det var en helt annan anledning. Vad var det då? Jag fick ta det offstream så. Ah, okay. Jag vet inte om han vill att det ska komma ut eller så. Det är inget pinsamt eller så, men det är någon som har fuckat honom med det. Ah, okej. Okay. Du, jag behöver farma lite. Vi springer ner mot oss idag. Vi folk där. Ja, lätt. Tjena, det här är vårt game. Alltså jag får ett lagspike sådär tiden med hela bajsdatan. Jag ska fucking dra och då för något chillit jag får en shot på 8,5 timmar. Ja, vad ska du offra då? Stundig. Okej. Ja, men då kör vi du också. Ben & Jerry, kolla på en film. Och sen ta lite Len. Ja? Hallå? Don't stop saying brothers. Varför är resolution skit? Vadå av resolution? Men vi hör oss senare boys. Ja, kör det, ha det bra. Och äntligen stack. Ja, att de har blivit stenhårda med musiken på Twitch så att du inte får spela. Det är då skivbolagen som blir stenhårda då. Alltså det, ja det är 100% skivbolagen. Fast det, så är det ju överallt. Du får egentligen inte spela copyright musik. Nej, jag vet. Speciellt inte på content. Att rent generellt sett så tjänar vi ju pengar. Folk är ist och kommer mot oss. Yes. Är de nere eller uppe? Du, det är ingen slurp här om du vill ha. Är de nere eller uppe? De är typ mot husen, du vet. Alltså kan man pojta där, finns där typ. Ligger en slöp där uppe också, här på... Inte fett för det. Jag fick han, what the fuck? Hans mate dog, någon annanstans tror jag. Ja, jag pushar. Gör det. Jag knockar en kille. Jag är bakom dig. Oh, nej, de är två. Nej, de är slurpen, var såg du den? Slurpen? Ja, de är inte här i alla fall. Träffa den, ta granat 6. Ta in i sin polare. Jag kommer fram till dig, gör jag. Gör det. Drack du slurpen eller vad sa du? Nej, det är alltså, den ligger borta vid huset. Är det? Snyggt. 110 på honom. Mamma. Han är kvar där borta. It pisses me off. Ginger people, do have sort, right? Jag vet en jävla lowdown. Jag vet. Jag fan impuls att köra. Han är på mig va? Nej. Där. Bra ställe. Nice. Eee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 
sen, mannen. Så ses vi och hörs vi i nästa livestream. Gang gang. Har du någon så här brasa någonting? Alltså hallå, varför kan inte låta den här?
jag kan inte loota bandaget. Ja, det är ett bandage här borta. Här är bandage, prova att ta dem. Nej, jag tog den här. Jag har 10 småpots, du behöver 2 eller? Ja, fan ja. Lägger 2 nu. Should be awesome, man. Nice, man. Thank you, man. Mycket man nu. Men, ja, men chattarna undrar mycket om de här copyright-musiken. Det man inte får göra är att man får inte spela musik som är copyright-claimad av till exempel skivbolag och sånt. Vi säger typ såhär, typ Marshmallows musik kommer vi inte kunna spela upp, till exempel. Vi kommer inte kunna spela upp, alltså all som är typ på topplistan kommer vi inte kunna spela upp. Nej, alltså, vi kommer knappt kunna spela upp någon daglig musik liksom. Alltså det du får göra, du får använda vilken låt du vill i typ några sekunder. Vilken låt du vill. Så subljud gör inte så mycket. Du kan ju hitta den här listan som vi lyssnar på, NCS. Ja. No copyright sounds. Ja, det finns ju 320 låtar där och det är ganska bra musik också. Ja då. Men det du menar man kan typ inte lyssna på sina favoritlåtar och sånt som får en tagg. Ja, det är precis, det suger, men rules are rules, men vi kan inte tjäna pengar på deras musik. Det är som att vi är en radiokanal som sänder ut gratis musik. Ja. Typ. Alltså lite. Ja, men det är inte så, men typ så. Så alltså hela tanken är att vi tjänar pengar på Twitch. Och de anser att vi tjänar pengar på deras musik typ. Ja. Alltså inte Twitch utan musikproduktionerna liksom, bolagen. Precis. Du hör någon hoppa framför. Det kommer någon killar nu. Ja, den är där för. Ja, det är. Och en. Till höger om oss också. En är ett hoppe. Med två stycken som fightar där borta. Uff, jag var sniper från framifrån. Ja, nej, kom upp om du kan. Jag kommer. De rushar dig nu, de rushar dig. 3 lag rushar dig typ. Om du kommer upp så dissar de dig 100%. Det kommer en hel skål till din höger. Oh fuck. Bästa, fan vad gött. Du kommer få upp. Nej, fan. Satt helt öppet och bara pika. Jag tänkte inte att det skulle komma en hel skål typ. Nej, det var lite dåligt. Oj, nu kommer någon hem. Paus. Och jag är ju fan höger borta, hur många som helst. Oh. Det är så mycket folk här, Linus. Ja. Knocka den där vid dig. Ja. Vad händer? Knocka den till, där borta, där borta. Wow, så klarar han sig precis. Fick han ju, fick jag i alla fall igen. Fick han, du knockade. Ses bra. Jag är lite distraherad nu, det händer grejer i min omgivning. Ja, det är runt. Han dog här med. Vad var det för någonting, Paulina? Nej, typ den här killen är vid mig. Oj, jag hade kommit fler nu. Knockad. Jag försöker hjälpa dig. Ja, nice. Du, någon sniper mot dig, du längre bort. Längre bort sniperna mot dig. Ja. Oh, fuck, jag blev fuckad. Jag pushar dig. Ja, jag kommer dö nu. Nej, kom på min sida, Jag är på, jag ska bara kom på södra sidan, kom mot mig. Jag kommer ta en av dem nu. Knockar den killen över dig. Nice. Jag kommer rakt in i fighten nu, byggfighten. Det är många som... Det är fler som skjuter. Jag avrättar han som... Jajamän. Du måste ner därifrån där det är. Ja, jag har 30 åpen nu. De springer ner nu. Är det till, det är väl en till kille här va? Ja, där är det. Han är på mig. Jag fick honom. Det är din trap va? Bakom dig, Saab. Det är min trap, jag bara kommer in. Fan vad kaos här alltså. Om du kommer in nu kan du hila mig, för de där borta fightas. Och gasen kommer döda mig annars. Jag tror du kommer in när jag tar upp mig. Ja då. Har du launchpad? Nej. Oh, det är så döda. Spring så fort du kan, okej? Okay? Edita väggen bakom dig, bara spring. Jag kommer dö i stormen då. Nej då. Ta slöpen. Oj. Oh my god! Stäng, jag blir döda. Nej, vi dör aldrig.
Nej. Åh, jag är bakifrån. Åh, han är jättelåg här borta. Jag är död. Du har det här, säger han. Du! I believe in you, my brother! 12... Nej, vad gör jag? Kaos, it's kaos, men du har detta. Jaha, jag hade säkert en jävla jump här. Nej, okay, han är inte fuck. It's burning on my skin! RP. Ja, det är... Oh, du verkligen ner den i galen. Du klarar dig, säger jag. Alltså, hur fan klarar jag mig? Jag vet inte. Oh my god. Det är 20 kills tillsammans du och jag. Nej, jag måste göra en quest, chilla. Viktigt här. Så. Nej, okej, jag hade den här redan. Alltså, mycket hoppe. Nu kör vi. Let's go. Alltså jag måste typ... Ska jag försöka ta mig dit? Nej, kommer inte gå. Jo, jag tror det. Jag tror att du kan klara dit. Jag är så här. De är så jävla upptagna. Jag är så här, går runt så här. Åh, det ligger äpplen framför dig, tror jag. Ja, det ligger på äpplen där. Oh, de ser mig sen. Kom igen. Ge mig. Ge mig. Ge mig inte, please. Mamma. Att jag ens lever, fattar inte. Det är sjukt, det var 20 kills, du. Jaha. Jag har tomato head, alltså. Bara snurrar runt som en jävla kung. Ja, mycket material och så vidare. Hej. Apples, apples. Give me the apples. Ingen ser mig. Aldrig. Då har man hittat typ en chug. Och lite såna saker. Alltså, tänk om du hittar en chug, Agne. Alltså, nu borde jag egentligen pusha. Nu fightas de. Ja, lätt. Nej. Oh, bra försök. Egentligen. Nu är jag legit typ såhär nervig. Det var sjukt. Man blir alltid lite nervig när det är såna här saker som händer. Jag borde fan, måste fan pusha alltså. Åh nej, det var inte så bra. Oh, det är en mot en. Måste hoppa, måste gå upp dit. Fort som fan. Han är ju där tror jag. Där inne. Där är han. Please don't come here. Not now. Fick jag white fortfarande? Yes, det är den. Oh, det är one on one. Du har ju detta. Du är fan bra. Du då, brorsan. Jag kan bara hitta lite minisar. Det finns inga minisar. Du, det här är ett sjukt game om du tar detta. Fy satan, min flash. Oh, han är ju röken på sig. Oh, jävlar! Oh my god! Det såg jag verkligen inte. Han är död, vad gör han? Hej då, bror! Vad händer? Ja! Såja! Bra! Världens klatschgame kan jag kalla det där alltså. Vad hade du? 12 HP? Fan vet jag. Du hade 12 HP, hade du. Bra, fan vad gött.